Välkomna hörni till det här avsnittet som kommer ta både dig men också mig back to basic. Det här är ett avsnitt som handlar om att skaka en drink, varför och så vidare, vad man kan tänka på. Ja, lite annat smått och gott som hör hela tekniken till. För det är lätt att glömma bort som bartender hur svårt det faktiskt var första gångerna att hantera den här shaken. Det är inte superenkelt, men det är helt avgörande för att du ska lyckas bra med dina drinkar. Och då tänker jag som en kul grej att vi kanske då skulle kicka igång årets första Instagram-tävling i samband med det här. Vi gjorde det flera gånger under förra året. Men jag tycker att det kan bli en kul start för att komma igång ordentligt. Så det som du behöver göra det är att du behöver skaka en drink och tagga mig i en Instagram-post eller på Insta-story. Och den som gör det bäst, ja, men den vinner därmed tävlingen och... Ska vi säga en shaker till värde av 500 spänn från Barkonsult kanske. Det är väl ett hyfsat bra pris. Så, ut och skaka drinkar. Tagga mig alltså på Instagram så kommer jag då att reposta ditt inlägg så att säga. Annonsa dig som vinnare. Vilket jag också kommer göra i nyhetsbrevet som jag skriver i tillsammans med Top Shelf Spirits. Både min Instagram och det nyhetsbrevet är länkat här under. Alltså kan man kika in om man är intresserad. Att skaka en drink då, vad bygger själva tekniken på? Jo, det är ganska enkelt. Det handlar om att du tillsätter vätska och ofta någon form av is i en behållare som du kan försluta, ofta kallad shaker då, speciellt om du jobbar med ett verktyg som är avsatt för just det. Det funkar att skaka en drink utan en shaker. Då kan man använda en sån här klassisk kaffetermosmugg till exempel, eller en sån här förslutbar burk som man låser, man skakar sin drink i. Sen kan man också använda då locket som någon slags strainer eller seal. För det behöver du också tänka på. Hur ska du kunna sila bort vätskan från isen? För det vill du i de allra flesta fall skulle jag säga göra när du har skakat din drink. För isen är då använd och blöt och så här. Kommer smälta ganska fort om du serverar den i glaset. Det finns undantag dock, men det är liksom själva regeln i fråga. Att du vill sila på ny eller helt utan is. Så även om det nu funkar bra att skaka med liksom en termosmugg eller en burk eller så. Så vill man ju, eller i alla fall kan jag känna som man vill använda sig av en riktig shaker. Det känns lite mer äkta, det blir lite roligare att ta till hantverket också. När man vet att man gör det på riktigt. Så även om det går att skaka drinkar ur en syltburk eller en kaffetermosmugg eller vad det skulle kunna vara så är det ingenting jag rekommenderar i längden om det nu är så att man tycker det är kul att blanda drinkar. Man kan såklart göra det i början och komma igång och liksom testa sig fram lite grann. Men sen därefter så kan jag tycka att man bör se sig om efter ett verktyg som är avsatt för att just göra jobbet. Och då kan man kolla på en sån här Boston Shaker, alltså en tvådelad shaker som man slår ihop helt gjord i metall. Finns också en glasdel även om jag inte rekommenderar det. Därför att den här metallshaken håller i en oändlighet. De där glasdelarna riskerar att spricka och så måste man liksom leta rätt på en ny och sådär. Det blir bara en massa extra jobb för dig. Och den här är supersmidig att diska och sånt. Och du riskerar inte att få några liksom glasskärvor från kanten ner i din drink. Någonting som ja, skulle kunna vara förödande. Det här är en superbra shaker i alla fall som jag själv jobbar med i alla lägen. Det finns också såna här tredelade shakers. Som kommer med en shaker-tin eller shaker-kopp då. En topp till den med inbyggd seal i. Och sen så ett lock till den också. En tredelad shaker alltså. Så man har också samma funktion. Man skakar med den här. Sen så vrider man av topplocket sådär. Innan man då silar upp drinken. Det kan man ju inte göra med den här tvådelade shaken å andra sidan. Men jag tycker ändå att det är ett bättre alternativ att införskaffa sig en tvådelad. För att också då köpa till en sån här cocktail strainer. Då har du hela kittet. Det blir ju i sig en tredelad variant. Men det kommer mycket lättare för dig att använda verktyget. För är det någonting som jag har märkt på de här så är det att den här toppen brukar frysa fast. Eller liksom shaken expanderar verkar det som under kyla vilket gör att den här toppen fastnar. Och det kan vara supersvårt att få bort den. Då måste du ändå liksom dela den här och så behöver du ändå hitta ett annat sätt att sila upp drinken. Så därför så rekommenderar jag ur erfarenhet då en tvådelad och att man köper en extra sil i sidan. Och det går att hitta superbra paket också där man kan köpa en shaker med en helt vanlig cocktail strainer. Men också en fine strainer som är ett 2.0-verktyg kan man säga när man vill ta sina drinkar till nästa nivå. Ni förstår ju såklart att det går att bygga sina kit hur stora som helst. Men grunden i varje bar skulle jag säga det är ändå att man någonstans jobbar med en shaker i alla fall. Så det är upp till var och en att välja vilken man själv tycker är smidig att jobba med. Sen kommer vi till själva funktionen med att skaka en drink. Varför gör man det då? Varför bygger man inte bara allting rakt ner i glaset? Jo, det är så här. Att det första du vill göra är att du vill slå in luft.
Du vill alltså bygga textur i drinken. Och det gör du ju genom att du jobbar med drinken runt i shaken. Ungefär som att du vispar grädde eller vad det skulle kunna vara. Du slår in luft i vätskan och gör drinken något porösare i texturen. Bygger du en drink rakt i glaset, då blir den ganska kompakt. Känn på skillnaden någon gång. Om du till exempel skakar en drink lite snabbt och att du bygger precis samma drink i glaset, så kommer du känna precis vad jag menar. Du får en porösare drink, alltså slår in luft, förändrar texturen. Så det är ett resultat av att skaka en drink, och det är första funktionen också. En annan och kanske ännu viktigare aspekt i att skaka en drink är att du kyler drinken väldigt, väldigt snabbt. Och det vill du göra därför att drinken du ska servera är av ett kallt slag. Du tillsätter is i din shaker, du börjar skaka, du bygger textur, men du sänker också temperaturen. Och det är lite olika hur kall en drink faktiskt kan bli, beror på hur mycket sprit versus andra ingredienser som är där i. Men som regel så vill man sänka temperaturen så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt. Och den tredje och kanske helt avgörande funktionen också, alltså jag ska säga så här, alla de här tre funktionerna som kommer ur att skaka en drink är superviktiga och ligger nog på ungefär samma nivå i hur viktigt det är att faktiskt... Att du lyckas med dem. Den tredje är i alla fall då att du tillsätter vatten i din drink. För att när du har hällt alla ingredienser ner i din shaker, så är det en väldigt koncentrerad mix du har där i. Och att tillsätta då några centiliter vatten, det gör att du lättar upp ingredienserna och låter liksom smakerna bli lite lättare att ta till sig helt enkelt. Så det är en del av att bygga hela balansen, skulle man kunna säga. Och nu är det inte så att du nödvändigtvis ska tillsätta vatten i shaken, men du gör det ju indirekt genom att skaka isen, för att isen smälter ju ner vatten hela tiden. Så att vid sidan av att du bygger textur, att du sänker temperaturen, så tillsätter du också vatten. Så det är tre funktioner som är viktiga att få till när du alltså skakar dina drinkar. Och sen så har vi ju själva tekniken i fråga, och för att på något sätt illustrera den på bästa möjliga sätt, så har jag plockat fram lite is här som jag kommer hacka upp, och sen så ska jag skaka på lite olika sätt för att förklara vad som faktiskt händer där. Och det är inte jättevanligt att man skakar med en stor isbit, men man kan göra det om man vill, men då ska man tänka på att hela processen tar väldigt mycket längre tid, för att en stor isbit kommer med ganska få kontaktytor. Den är också väldigt kompakt och stenhård. Det här är dessutom en helt syrefattig bit. Så att du ens ska kunna skaka sönder den kräver ett jäkla skak, och det kommer du förmodligen inte att göra. Så då kommer liksom de här hörnen långsamt jobbas ner, tillsätta vatten i drinken. Du kommer kyla drinken också sakta men säkert, och du kommer bygga textur. Det är nog den största fördelen med att skaka med en stor bit, att du får till en jäkla textur i shaken där. Men de andra två, alltså att kyla och vattna ur, det tar alldeles för lång tid. Så det blir liksom det finns inte alltid en vits att göra det här om du inte är väldigt rädd för att drinken ska bli blaskig, vilket vissa drinkar riskerar att bli, till exempel drinkar med väldigt lite socker i så. Men om vi tänker oss ett mer vanligt scenario, så är det väl att man kanske hackar upp den här biten i två eller kanske till och med tre delar. Vi kör tre. Det här är ju ganska rimliga isbitar att skaka med, om inte en så i alla fall två, tre stycken. Det är i alla fall en ganska bra mängd is att skaka med, vare sig man kör en eller flera bitar då. Och man tillsätter dem i shaken, vi kör alla tre här. En full shaker brukar vara ganska bra, en full liten shakerdel brukar vara ett bra riktmärke. Och så tillsätter man vätskan här och så kör man då sin stora del på toppen så där. Anledningen till att jag inte bygger i den stora shaken utan i den lilla, det är för att det finns risk när du tillsätter ingredienser och is att det blir översvämning här inne när du sen slår på den lilla delen, för den går ju ner en bit i här. Det riskerar du inte om du tillsätter alla ingredienser i den lilla koppen så här och trär den stora uppe på. Om vi tar just det momentet en gång till här, så det du gör, du sätter den stora delen uppe på. Och så vill du vara säker på att du slår ihop den snett. Du ser det väldigt liksom stor gripa där, men det å andra sidan ingen gripa där. För det är då shaken slår ihop sig som bäst. Så det vill du vara säker på. Shaken ska nästan vara se ut något som en banan i formen innan du börjar skaka. Och sen så har du flera alternativ här nu i hur du kan hålla. Men ett bra riktmärke är att du håller i den lilla delen, du håller i den stora delen. Vare sig du jobbar med en tvådelad eller tredelad shaker eller så, du måste hålla i locket och botten. För att börjar du skaka så här, ja, du ser ju sig självt, då kommer den lilla delen att flyga av. Så det är ingenting som jag rekommenderar. Så du vill hålla i båda delarna. Och sen rekommenderar jag i alla lägen att man rullar. Man gör en rullande rörelse. En hård, distinkt och bestämd, men ändå rullande rörelse. För att då rullar du runt isen.
Vilket gör att den inte bara slås sönder och krossas totalt och därmed vattnar ur drinken alldeles för snabbt. Du vill rulla runt så att du har kontroll över processen. Du vill att processen ska ta nästan så lång tid som möjligt, men såklart inte för lång tid. Där har vi en bra rörelse. Det är inte konstigare än att jag kör utan is i shaken vid sidan här så att det inte låter så mycket för er. Man rullar alltså runt så här. Och du kan ju hålla hur du vill. Du kan ju hålla så här och rulla shaken på det här sättet. Du kan skaka uppåt om du vill göra det. Det är upp till dig vad du tycker är bekvämt såklart. Du kan till och med skaka över axeln så här. Och skulle du nu vilja ha ett lite mer distinkt snabbt skak så här så kan du ändå rulla den lite grann så att isbitarna rullar runt i shaken. Alltså det är precis det du vill åstadkomma. För om du inte gör det. Om du bara skakar rakt upp och ner så här och bara slår isen fram och tillbaka så slår du sönder allting i shaken. Och med det så kommer ju också en massa isflarn som snabbt smälter ner i drinken och därmed vattnar ur för snabbt. Så även om du har lyckats med texturen och du har lyckats med att kyla ner drinken så kommer du ändå ha vattnat ur den för snabbt. Du måste liksom sätta alla tre steg för att det ska bli ett komplett skak. Så när du har rullat shaken, ställer du ner den och så vill du passa på att öppna upp den här nu. Och det kan ju vara lite trixigt i sig, för att om du slår här till exempel, det är det som störst gripa. Nu var det lätt att öppna upp den här, men det är inte alltid det. Om du slår där det är som störst, då kan du få slå väldigt, väldigt hårt innan shaken öppnar sig. På samma sätt som om du slår här där det inte är någon gripa. Det blir svårt liksom, och det är onödigt att ge sig själv för mycket jobb. Sen tycker jag inte att du ska stå och slå den i bänkskivan, ja, det säger sig själv. Du kan få hack i bänkskivan, om inte annat i din shaker, och så kan du få den att bli lite vinn och inte helt symmetrisk, vilket gör att när du slår ihop den nästa gång så är den inte helt tät. Så att jobba med handflatan, där utrymmet mellan de olika shakerdelarna är som ja, mest medium, om man säger så. Det är liksom mitt emellan det stora och det tajta. Så gör du ett ordentligt slag där. Kan du ge lite kraft också med vänsterhanden eller högerhanden vart du nu håller shaken. Och motsvarande handflata slår rakt på. När du hör det här klickande ljudet, då är shaken öppen. Kan du lyfta upp den så. Och en annan grej att tänka på, det är att man sätter ett par fingrar i vägen. För om den här öppnar sig för snabbt och du inte har någonting där, då kan den flyga iväg. Så att du fångar upp den i handen alltså. Och där har du öppnat din shaker. Så man tillsätter alltså sin is där i. Man sätter på den stora shakertoppen. Ganska snett. Man knackar till så att den sitter ihop. Man rullar shaken. Man öppnar shaken. Och där är du good to go. Och då är en annan fråga. Hur vet du att du har skakat klart då? Jo, du vill att det blir kondens på utsidan av shaken. Du vill också höra att shaken kanske börjar krackelera lite grann. Där någonstans har du ett riktmärke. Där kan du också, om du är osäker, börja smaka av. Om drinken är kall och liksom välbalanserad, ja, men då är den ju också klar. Det är ingen raketforskning vi håller på med här. Det är inte supersvårt att lyckas med att skaka en drink så länge du har koll på de olika bitarna. Och sen kommer det ju till hur hårt du ska skaka då. För även om du rullar shaken så kan du ju skaka olika hårt. Det här skaket kommer vattna ur och kyla, men det kommer inte bygga så bra textur till exempel. Det här skaket som blir alldeles för hårt och överdrivet kommer bygga bra textur, men det kommer vattna ur alldeles för snabbt. Så jag tycker liksom att skaka så att du känner att du får bra liksom tryck i shaken, men överdriv inte, och det kan se ut någonting sånt här. Om det är svårt att jobba med båda händerna så kan man alltid jobba med en hand. Speciellt om man jobbar med en tvådelad shaker så här. Då greppar du bara båda delarna och så skakar du så här. Samma funktion. Fördelen är att du kan då skaka med två shakers samtidigt. Ser ut så här. Och då är man ju riktigt effektiv, för då kan man ju skaka upp till 6 drinkar samtidigt. Och nu har vi ingen vätska här i. Och då kan jag tycka att det är intressant att faktiskt slå ut det som är här i. Kolla hur det ser ut när man har skakat lite grann så där. Nu har vi ganska kvicka på att skaka. Det är till och med mer här i. Kolla här. Kolla. Det blir som snö. Och den här snön, den smälter ju super snabbt i shaken såklart. Medan de här stora bitarna som ni ser har rundats av ganska fint. Ja, de smälter ju betydligt långsammare. Och nu gav vi ju ett ganska överdrivet exempel här precis innan. Det är därför vi fick så mycket snö med i shaken. Så det här är alltså det värsta exemplet på hur det kan se ut efter att du har skakat en drink. Dit vill du inte, för här har du ingen kontroll. Här vill du vara. Du vill liksom runda av isbitarna långsamt. Så här vill du att de ska se ut alltså. De ska rundas av, för då har du haft kontroll på hela processen. Och det här kan såklart göras med
ganska få mindre bitar så här, men också en stor bit. Och man kan väl säga så här, du vill att smälta ner så pass mycket is i en drink, det här är väldigt generellt nu, som 2 centiliter ungefär. 2 centiliter vatten gör riktigt gott för en drink, blir det mer än så krävs det en riktigt, riktigt komplex och stark drink för att den ska klara av det. Men en vanlig sour till exempel, 2 centiliter smältvatten skulle jag säga. Och det här skulle jag säga är betydligt mer än så här, för tar vi det här nu, drar det i en gigger, kolla. Det blir liksom upp mot 4 centiliter, dubbelt så mycket vatten som vi vill ha alltså. Så att kontrollera ditt skak, det är det jag säger, och testa dig fram. Det är det som är nyckeln till att lyckas med skakade drinkar. Det är att lära sig sitt egna skak, hitta en teknik som passar bra och som levererar goda drinkar. För det är i slutändan det som ska åstadkommas här.